Thailand vloggarna. Nu så kommer jag bara vlogga glider för bra. Idag ska vi flytta ut från Mövenpick hotellet. Alltså vad kan jag säga, det här rummet var skit nice. Bra, jag hade riktigt good times här. Är vi klar? Redo? Jag är redo för stranden. Det är, oh, just det, vi ska till stranden. What's up, bro? Så medan vi drar till poolen tänkte jag bara berätta lite snabbt om vad som kommer hända i dagens vlogg. Det är så här, man vet aldrig vad som kommer hända i vloggen. Men, saker vi har bestämt i alla fall, att idag ska vi köra jetski is real. Jag har faktiskt aldrig kört det. Det går väldigt, väldigt fort. Det gör det. Håll i ordentligt. Så man kan ramla av och bara typ dö. Man kan, alltså. All right, that's it, alltså. Nu drar vi er från hotellet. Mövenpick, thank you for the stay, bro. Nu sitter jag här med thailändska brorsan här. Sarika. Vart pappa och Adam är, så har de redan dragit. Ensam i Thailand, vad händer? Nej, men de hämtar upp bilen bara. Ja, men vi ska i alla fall till nästa hotell, så... Ej, nu hamnar vi på det nya hotellet här. What's up, man? How are you doing? Hi. Det nya hotellet som vi kommer att stanna på heter Meridian. Le Meridian, je vous plaît, c'est français. All right, inne på det nya hotellet, bro. Det här är Le Meridian. Vi ska checka in, slappna av lite, coola ner. Sen ska vi dra till stranden, bro. The beach life is real. Först måste vi bara se hur allting fungerar, så vi checkar in. På det andra hotellet hade de så här grejer man fick på handen och grejer. Bro, jag vill ha mina blommor på handen. Vad händer? Varför får jag blommor för? Hallå? Oh, thank you. Thank you very much. Jag fick blomman till salt, alltså. Det här är fett, alltså. Du, de har kallat tjejerna här i Thailand, det här är liksom to die for, de är fett nice. Speciellt när man kommer från värmen direkt in i hotellet. De bara, varsågod, du har lite kallt tjej, mamma bästa. Men vad är det för te? Smakar gräs från så här, gräsmattan. Men det allra bästa med de här hotellen, det är de här blöta handdukarna. Alltså, bro, det är så nice, man bara... Mina ögon just nu, bro. Va? Du missade racen. Du ska ha ett party för Blood Racer. Driver du eller? Jo. Vänta, får jag se det här brevet? This is a party. A party. Det är 100% fest nu också. Det här är inte Thailand, bro. Det här är Hollywood, alltså. Yo. Hello. Alltså de är så snälla här i Thailand. Jag blir så glad. Checka in poolen. Den är helt enorm, alltså. Alltså, yo. De har... Direkt utgång till stranden, alltså kolla in, alltså det här är så här, direkt från hotellet. Det här är nice. Det där är nice. Nej, ja, men vad fan skulle du lämna oss för? The good times har bara börjat. Typ, vi måste ändå göra saker nu drar, alltså. Vi måste göra bra grejer. Oh my god, kolla in på den här stranden. Det är typ ingen här, ingen skräp. Det här är helt amazing, alltså det är helt rent här. Du, alltså det här är äkta stranden. Checka in det här vattnet. Alltså det är så blått här, det är så ljust, det är så... Vattnet är genomskinligt. Du, det här är lätt den finaste stranden. Eller som jag har varit på än så länge i alla fall. Fan vad nice, oh my god. What up? Oh, coming in strong, bro. Oh, my balls. Det är det, alltså, nu kör vi ball, bro. Alltså det här är bästa livet verkligen, bara spela boll med polarna. Vi syns snart! Alright, nu har vi hamnat tillbaka till Patong. Det är stället som vi stannar på just nu, Le Meridian. Det ligger lite utanför Patong, men nu är vi i Patong i alla fall. Jetski, ja. Tanken i Patong är att vi ska köra jetski. We got jetski? Yes. You the jet ski man? Yamaha, oh Yamaha. My god, bro. Bästa stunden, Yamaha killen alltså. Shit, den här killen är helt insane. Han bara, bro, alltså vill du köra scooter, bro? Ta den gratis, ta min fru på köpet.
Jag älskar att thailändare flippar in bäst ever alltså. Viktigt med säkerhet när man kör vattenaktivitetssporter. Därför har vi de fantastiska västarna här borta. Och alla är för små bro, det här är typ så här 25 kilo på barn alltså. Bradley, du som är biff, okej? Okay? Ja, jag förstår skillnaden. Men bror, he knows the truth. Kolla, han kommer springa som en väst. Ja, good times, thank you. Yo, den här är också fett liten alltså. Dude, det här är sexual nation. What the fuck? Kolla in. All right, jet ski aktiviteter, nu kör vi. Let's go. Go ahead, go ahead. Vänta på mig. Det var roligt, eller? Alltså, du bara ser galen, man. Fan, mannen, du klarade dig bra. Jag lyckades hålla kameran uppe. Vilken jävla superhjälte du är, alltså. All right, nu kör vi! Let's go! Det här var insane, bro! Holy shit! Det fan vad nice, alltså. Jetski rekommenderar varje dag, alltså. Ja, oh, de flög av hårt som fan, alltså. Han gör en 360, alltså i hög hastighet, jabba. Ja, oh, de flög 300 km från den jävla skutan, alltså. Helvete! Jag kan se så här, du har från kameran, den klarar sig. Det är vattensportaktivitet. Jag tror att den här kameran klarar sig. Helt sjukt, alltså. Det är verkligen bra. You don't have to dab. Hej, tror ni inte att man blir jävligt trött av såna här vattenaktiviteter, helt en säng? Så vi ska käka lite nu. Men det som ett måste på såna här ställen när det är varmt, det är såna smoothies. Alltså, bro. Det är så nice. Ja, oh, smoothie-livet är on top här i Thailand. Hej, alltså, kolla in maten. Nej, vad fan, vad är maten? Okej, vänta. Hej, checka in maten. Nej, right, nu ska vi käka. Let's go, boys. Alright, det är klart käket. Vi sitter i taxin. Jag fan i taxin. Privata taxin. Du såg det för mig, va? Du ser mig som en fucking taxi. Fuck. Kör fortare, Adam. Vägen är väldigt, väldigt tajt här. Vi kör tillbaka bara. Ja, han kör vi tillbaka. Är det stopp här? Ja, oh, shit. Det var stopp här. Oh no, my god. Varsan, vad drar ut? Pappa, vad gör du? Vad gör ni här? Vad har ni här? Vad ska ni göra här? Jag vill inte vara med oss. Alltså. Adam, vi kör. Vi drar. Vi drar. Okay, hejdå. Hejdå. Kör. Gasa. Vad fan? Nej, vänta, stanna, ha mina pengar. Pappa, det är lugnt, kom in. Skulle du lämna mig här på sin privata? Nej, vi skulle aldrig lämna dig. Jag skulle lämna
Äventyr på Patongsgator. Legitimate smala gator. Bälte. Ja. Bälte är väldigt bälte. Jag vet att ni alltid påpekar att jag glömmer om att sätta på mig bälte. Tack för det. Ni bryr er mer om mitt liv än vad jag gör tydligen. Tillbaka i hotellet. Ja, det gick bra. Vi klarade oss trots allt. Trots de här små vägarna. Man ser här tre snygga boys. Checkar in på hotellet. Ska se vårt nerum. Vi har verkligen ingen aning vad vi kan förvänta oss. Det är ändå lite kul att det jobbar en kille här som är svensk som känner igen mig och min kanal och bara, oh wow, kul att du är här. You gonna guide us? Okay. Oh amazing, are you afraid of the camera? Oh my god, hon är så blyg. Yeah, I record a video. Hello. Hello. Alla är så söta, jag blir så glad i hjärtat. Här, ni får hänga med oss under hela den här rundeturen här. Så här, vad som händer. Hur det egentligen ser ut när man är guidad på hotell. Det här är väldigt bra hotell by the way. Det här är så här 5-star hotell. Alltså poolområdet här är helt insane my people. Det här är sjukt. Alltså, det är exakt samma asiatiska låten här också. Vad händer? You have very nice elevator music. Very nice. Thank you. Första intrycket. All right. Thank you. It's nice. Swimming pool and the left side is the beach. All right. Yo, checka in viewn härifrån. Kolla in det här. Gud, vad trevlig hon var. Kolla på toan här när man står inne. Så man sitter och skiter så kan man typ kolla in på. Pickaboo. Allt det bästa har sig slut. Och brush Adam ska tagga. My bro man. Det har varit så jävla kul. Det var fett kul. Fan vad nice hur du kom alltså. Två korta dagar men det har varit så jävla bra. Helt spontant alltså. Det är det jag älskar med det. Verkligen såhär spontaneous. Jag får lära känna farsarna också. Så ja. Det är första gången de träffades. Riktigt grym. Kanske ses igen, kanske inte. Ni kommer se honom i vloggen. Right. Bästa. Oh my god alltså. Adam har dragit. Det kommer alltså ensamt. Men. Är mitt padre. Vi står på stranden. Det är solnedgång. Checka in vädret. Jag vet inte om man ser så mycket, men det är fett nice. Det är så himla fint här. Ja, jag önskar att ni var här på riktigt. Så vi tänkte köpa lite dryck och så. Du, det här är som finns på dagens stora fråga. Ska man ta mojito eller ska man ta någonting annat? Piña colada. Det finns så mycket att välja på, det är det. Jag verkligen märker att Thailand har allt. Det är sån variation. De har hur många maträtter som helst. De har hur många cocktails som helst. De flesta bara har verkligen så här signaturdrinkar. Vilket är en helt påhittad drink typ. Hittills har vi haft väldigt bra erfarenhet av typ exakt precis allting. Vi har testat på så mycket verkligen. Alltså jag har testat på drinkar som rök. Alltså det, va? Jag har aldrig sett något sånt. Hoppat bungee jump, fått jävla blåtsida. Alltså det är helt insane. Alltså vilken Thailandresa. Du, det är så enkelt att beställa här i Thailand. Du såhär, du beställer vad som helst. Sen ger du såhär någon annans rumnummer så har du drinkarna gratis. Nej, ni får inte göra så, då hamnar ni i fängelset. Vi gör så i alla fall, vi är inte hamnat i fängelse. Nej, men jag menar nej, jag skojar bara, gör inte så. Vårt rum är i alla fall 360, bästa landet såhär. Bro, vad är ditt nummer? Ja, det är 360 backflip. Ah, alltså den här stranden bro. Alltså den är så nice. Kolla in på den här sanden. Du, det är så här perfekt sand, den är helt vit. Inte att jag är såhär sandrasist eller något. Men alltså bro, den är vit och den är nice. Och det är skönt och jag är glad. Bara slänger mig åt helvetet. Bara går runt här på staden. Vi har sol inne. Stranden, ja. Det här är good times. Ey, checka in på det här, de har sakosäcker här. Alltså, du. Vi tar två stycken. Du, vi tar alla alltså. Vi säljer dem i Sverige, de är fett dyra faktiskt. Jag bara chillar här, går med min sakosäck på stranden, ni vet. Bästa utsikten. Drinker kommer. Alltså bror, det här är det bästa livet, jag säger ju det. Ja, sanden är fortfarande lite varm där. Jag tänkte bada. Tjara linfarsan, du är på semester, du får göra vad du vill. Du har badbyxor under byxorna, badbyxor under byxorna varje dag. Man vet aldrig när man ska bada på en fin strand. Vatten är nice. Vatten är nice. Come at me, kom. Kom hit. Fan. Okej, jag ska fan joina pappa alltså. Wow, alltså har ni sett det här? Wow! Det är så himla vackert. Det är så fint just nu. Ej förresten, vi drack upp förra drinken. Ni fick inte se det, men de var jävligt nice alltså. De var skitgoda. Aldrig varit i Thailand, men älskar Thailand. Best ever. Vi ska simma lite grann och sen ska vi dra in till rummet. Och sen tror jag att vi ska hitta på någonting att käka. Eller jag vet inte riktigt, jag vet inte vad vi hittar på. Vi gör det vi känner för. Så vi syns snart. You don't have to dab?